Nej. Oliver, Hubbe hälsar tillbaka, mannen. Spränga bilar i luften, spränga bilar i luften, spränga bilar i luften. Okej, okay, turret position. Let's go. Ah, vad händer med bilen, mannen? Oh fuck. Hubbe, turret position. Aj, vad fan. Nu drar vi ner i vatten. Då är det vattenmannen. Ja. Vadå då? Den här. Nej. Har de sönder helikoptern, då blir jag ledsen alltså. Hey boys, ni kan skriva vad ni vill se mig göra i Jaskås. Oh jävlar, nu kommer Sam side. Damn, we going down, we going down, we going down. Damn. Efter typ. Sen allting två gånger. Ska vi göra så eller? Oliver. Oliver, du kommer få höra mig i chatten. Åh, kolla, nu har vi vårat gäng. Vi har Linda. Nej, vänta, vad fan säger jag? Vi har Doris. Vi har Doris. Har vi bara Doris? Wow, what the... Hallå? Kom precis Agneta och körde över som en jävla tank. Kom igen, Doris. Down we go. Downhill. Da-na-na-na-na-na. Quack knob. Okej, okay. Fly term! Da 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 da. Fly time! Oh! Oh! Front flip! Do the front flip down! Down! Da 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 da. Okej, okay, nu börjar vi skjuta. Skjutandet börjar, Abbe! Vi kommer fan att åka rakt in i dödsfällan här! Da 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 da. Roadkill! Jävlar! Åh jävlar, nu har vi sniper på oss, Doris! Doris! Ja, Oliver, vad vill du? It's shell time! Ja. Nu kör vi ut för stup, för jag skriver i chatten! fan då! Nej, vad fan är vi nu då? Ja, vi kom bort från dem, Doris. Fan! Ja, här är vägen. Här bort är vägen. Vad säger du, Abbe? Jävlar, det kommer om! Här kommer om! Damn! Fuck you, guy! Rakt genom ett träd. Fan, vad nice. Fan, oh shit! Vad händer? Doris! Oh no! Doris dog! Fan, nu kommer vi ju få ta de här jävlarna ensamma. Jag säger bara en sak. Boom! I believe I can fly. Boom! Jag har stängt av Facebook, Oliver. Namely, I can fly. Hej då, loket. Damn. Abbe, kollar du fortfarande eller? Ja. Så. Jävlar. Upp, upp.
Och... Eller vad det man gjorde? Okej. Fan vad... Det här går ju svinbra. Där ja. Fan, får jag de här jävla grejerna och lossna då? Ah, du blev påkörd av tåget, mannen! Ah! Men vad fan. Så, rest in peace. Okej, okay, let's go with the special team. Bomba ner honom! Skjut, skjut, boys! Skjut! Okej, nu kör vi! Jag tror inte mitt Xbox ska låta så där, man. Damn. Jag kan ha bear trap också. Ja, men där är väggen. Satan! That aim though. Det är några gassnubbar i det här jävla stället också. Ja, vad är det, Oliver? Fuck this shit. Lägg in på hög nivå nu då. Da-da-da-da-da! Boing, boing! Nailed it! Da-da-da-da-da-da-da-da! Badoo, badoo, balabada! Sådär. Du är bilen. Watch me whip! You watch me sweep, beep, beep, beep. That flip though. Så ni mig kom in där med värsta jävla supergrejen. Let's go, motherfuckers. Men vad fan, du smäller det igen. Det här jävla skitspel, det går inte att svänga med pilen. Det går inte. Ja. Upp med vatten.